Glimt Sport presenteras i samarbete med Råums Maskin. Vi tar hand om era fastigheter. Och Karlstad Racket Center. Nu är utomhusbanorna öppna. Ja, då ska ni känna hjärtligt välkomna till Glimt Sport, och vi befinner oss på Tingvalla på gräsmattan här där det ska spelas ett derby på söndag klockan 5. Här är det första lite större derbyt på några år, och jag har fått ett besök här av David Eklund, tränare, välkommen. Tack så mycket. Erik Forsberg, spelare, välkommen. Tackar, tackar. Och vi börjar med dig, David, här 7 matcher in i serien, vad säger du så här långt? En okej start tycker jag. Vi har ju 4 segrar, 2 år, och så kom det en förlust här i helgen mot Umeå. Men jag har pendlat lite mycket kanske, tycker jag, under matcherna framförallt. Men helt okej. Vi ligger ju ganska bra med det vi låg förra året vid den här tiden. Men vi har lite mer att höja oss i. Jag vet, jag såg någonstans att du hade sagt att vi kunde nog ha haft lite mer poäng än vad vi har. Ja, det kunde vi väl ha haft. Sett att vi har tappat ju en 2-0-ledning mot Akropolis. Det kanske inte var orättvist att det blev oavgjort, men det är klart, tappar vi en 2-0-ledning där så är det aldrig trevligt, så att säga. Men mot Umeå här i helgen så borde vi kanske fått med oss oavgjort sett i spelet, men vi skapade för lite, så att man får de poäng man förtjänar. Mm. Ni har ju lagoterat här, ni har ju tappat rätt mycket spelare, det gör man ju varje år, men ni har ju kvar en del spelare i stommen. Vad långt har du kommit med laget, tycker du, när vi sitter här för den här säsongen? Jag tycker vi har kommit en bra bit ändå. Sen är det ju, vi har tagit in 7 nya spelare, inklusive, eller 8 nu, inklusive de vi har flyttat upp från vårt U19, och 10 stycken har lämnat, om inte 11 till och med. Det tar lite tid att bygga nya relationer och hitta ett sätt att spela. Vi har ju kanske justerat lite detaljer i vårt anfallsspel, framförallt utifrån vilka spelare vi har att tillgå. Och då blir det en ny invändning även från befintliga spelarna, men det går framåt. Mm. Erik Forsberg här då, back i Karlstad United och vart i Karlstad United länge. Hur har det känts det här året? Har det varit någon utveckling här i senaste, eller hur tänker du? Ja, det tycker jag verkligen. Alltså, det har blivit en helt annan kravställning på träningar. Och dels med många rutinerade spelare från dels högre och dels division 1 också, som gör att vi kan sätta krav på varandra på varje träning. Och det har synts i början av serien också, tycker jag. Mm, du har ju varit med några år nu, men nu har du ju jobbat in det och har en plats. Ja, jag hoppas det i alla fall. Det beror på den här mannen, men jag jobbar hårt varje träning, så ser vi hur långt det räcker. Så är det. Vad säger du så här långt på säsongen då? Vad tycker du? Ja, jag tycker som David, det är en okej start. Vi har fått med oss bra resultat och bra prestationer, men samtidigt inte fått med oss resultaten. Men vi känner att vi har mycket kvar att ge. Mm. Ni har ju stomspelarna, Järnbergsbröderna, i mitten där, och sen så har ni ju 2 strikers som är giftiga, men ni har lite skador också i laget nu här, ni har fått någon vecka här. Ja, det har varit lite bekymmersamt. Vi bilade oss Jonakir som tog in från Skövde och åkte på en meniskskada här för 2 veckor sedan mot Vasalund. Fastnade i konstgräset. Får vi se hur länge han är borta. Det kan gå fort och det kan ta tid också. Det är lite individuellt det. Alexis Backa drog i baksidan mot Sylvia, så han är väl borta några veckor till. Han är ju definitivt borta nu mot KBK i derbyt. André var ju avstängd mot Umeå och han kommer ju tillbaks. Erik har haft lite problem med sina fötter, den gamla skadan, broskskadan han har, som han fick lämna Degerfors för där för några år sedan. Men vi hoppas att han snart är tillbaks igen. Vi kommer ju börja träna på gräs den här veckan, och det är lite snällare för fötterna. Så han har lite sjukdom förra veckan också, men de repar sig, så både Mischa Janes Hernandez som missade mot Umeå på grund av sjukdom, eller skada också med sjukdom. Även Oskar Andersson är ju tillbaks här i helgen, så det ser lite bättre ut. Ja, men när ni inte har de här strikersen som ni har haft tidigare, det gör väl att man får spela lite annorlunda? Ja, vi måste ju hela tiden anpassa vårt spel till de spelarna vi har på planen. Och det var ju första matchen sist här vi inte hade både Timmy McNeil och Backa på plan. Då får vi spela lite annorlunda också utifrån vad vi har bakom. Nu var ju inte Järnbergarna med heller, och det är klart att de styr mycket vårt anpassspel. Så. Men jag tycker att vi justerade det ganska bra mot Umeå, och det var bara att vi inte riktigt nådde upp i prestation första halvlek som ställde till det för oss. Mm, Erik, KBK är på söndag klockan 5. Vad vet du om dem? Nej, man har ju haft koll på dem både i division 2 och nu i början av division 1, och det är ett starkt lag. Det är ingen vanlig nykomling i en division 1-serie, inte, utan de är starka, många rutinerade spelare på den här nivån, så det kommer bli tufft. Vad säger du där, David, om KBK som lag?
Nej, jag håller med Erik. Det är ett bra och starkt lag. De har ju många spelare, som Erik säger, både från division 1-nivå, men också en hel del spelare som spelat både Superettan och kanske gjort några minuter i Allsvenskan också. Och att de är en nykomling i serien, ja, men de är inte en vanlig nykomling, varken truppmässigt eller andra förutsättningar de har skaffat sig. Så det är ett starkt lag som kommer med hela vägen in, tror jag. Matchbild då, hur kommer det att se ut, tror du? Vi spelar ju lite olika fotboll, sen vill ju båda lagen sätta sin prägel på matchen, men jag tror väl att vi kanske kommer att ha lite mer boll, så det brukar se ut i matcherna. Sen får vi se, vi KBK kanske gör något helt annat än vad de brukar, men det märks. Ni har gjort mer mål än vad KBK har gjort här så här långt in i serien? Ja, det har vi gjort, men vi har väl släppt in lite för mycket mål också kanske, eller det är inte så många, men varje match är ny och vad vi gjort bakåt, det spelar ingen större roll egentligen. Det är redan gjort, oavsett om det är bra eller dåligt. Vi behöver fortsätta skapa målchanser på ett sätt som vi kanske inte gjorde mot Umeå. Då måste vi öka mot KBK. Erik är uppfödd här i krokarna och en match, den här matchen på söndag är en av de större. Kanske på några år här i Karlstad som involverar Karlstad-lag. Ja, verkligen. Jag tror inte det har varit så här hett på väldigt många år i Karlstad-fotbollen att det är just två så profilerade lag i division 1 och verkligen chansen att ta topplaceringen båda två. Så vi får hoppas att Karlstad-publiken drar sig hit och kollar på en toppmatch i division 1. Vad tror du på för någon matchbild då? Är det ni som kommer att driva det här? Eller? Ja, det tror jag. Det borde vi göra också. Jag tycker vi är ett bollskickligare lag än vad KBK är. Men sen de kan spela på sina styrkor och det är tufft för oss. Och sen är ju alltid ett derby. Det kan hända mycket och de lever ofta sina egna liv, derbymatcher, så är det. Mm. Du är ju här från stan, David, och det här är ju naturligtvis lite speciellt för dig också. Ja, det blir det ju. Det blir det. Jag tror det är viktigt att ha den där balansen ändå. Det är en match i serien, den är värd 3 poäng oavsett vilka vi möter. Och det är 3 poängen på söndag står på spel. Sen är det ju lite mer än så, det vet vi ju. Trots att låtsas som någonting annat blir ju lite... Det blir bara fel. Men det ska bli jättekul. Jag hoppas på att det kommer mycket folk också, få lite inramning på fotbollen. Det är ju lite olika. Hans Pytt som tränar KBK, han är ju inne första året i år och mycket nya. Du har ju varit med och jobbat med det här laget några år. Tror du att det kan ha någon avgörande betydelse? Ja, vi kanske är lite mer invanda i vad vi vill göra. Så sett det med att vi har jobbat på liknande sätt. Sen har vi ju förändrat det och utvecklat det förhoppningsvis under de här åren också. Men det är en match, den är 90 minuter och det är vad som helst kan hända. Och det är bara att ta matchen för vad det är. Gå ut och njuta av en jäkligt spännande match. Vilket folk tror du det blir? Vad känner du? Tror och hoppas det kanske är lite olika saker. Vi är ju inte bortskämda med jättemycket publik, även om både vi och KBK väl har höjt våra publiksiffror de senaste säsongerna, vilket är jätteroligt. Men vi hoppas ju kunna dra i alla fall upp mot en 2000 åskådare. Vi hade väl en 1400-1500 mot Västerås förra året. Då ska vi nog kunna slå det om det är bra väder på söndag. Vad säger du, Erik? Ja, runt 2500, det borde vara rimligt, tycker jag. Då lever fotbollen i alla riktigt ordentligt i stan. Ja, vi får hoppas det. Ja. Bara vi bjuder på till skönspel så också, så publiken blir missnöjd ändå. Erik Forsberg, David Ekelund, stort tack för att ni tog tid. Tack så mycket. Tack. Vi kommer strax här och prata med Karlstad bollklubb också då, Hasse Prytz, Stefan Sarkovic. Och missa inte det här derbyt på söndag, starta klockan 5. Äntligen så börjar det röra på sig lite grann i Karlstad fotbollen. Alltså välkommen till Stefan Sarkovic, KBK. Tack. Hasse Prytz, tränare KBK. Tack. Vi tittar här nu då, början på säsongen, Hasse. Vad säger du? Ja, men det är skönt att det är igång på riktigt, så att säga. Och, vi pratade lite innan här och 7 matcher redan, det går fort. Så det gäller att haka på redan från start och jag tycker vi gör det bra. Du kom ju in här i vintras då. Det var ju ett blankblad antagligen KBK för dig. Vad säger du om första tiden? Mycket bra. Det känns som vi börjar bygga någonting som kan bli bra. Det är redan bra, men förhoppningsvis ska det bli ännu bättre. Och med sättet vi har gjort det hittills är jag jättenöjd med. Idag, nu för tiden, så är det ju alltid mycket omsättning i de flesta lagen. Vad långt har du kommit med bygget, om vi säger? För det är ju många som inte kanske känt varandra tidigare och så. Jag vet inte, det är väl ett ständigt pågående bygge egentligen. Vi satt och lurade på vårt lag igår och kom ändå fram till att 7 av dem som startade var i klubben redan förra året. Stefan som är tillbaka var 8:e som har varit här tidigare. Så ja, vi bygger nog egentligen på det gamla väldigt mycket. Stefan då tillbaka här. En avstickare, ju Karlstad-kille här, en avstickare till Gävle här då. Och tillbaka hem. Vad tog du med dig därifrån?
Ja, det är väl alltså tempot från Superettan och kvaliteten på träningarna. Och se vad som krävs för att ta klivet upp och vad som behövs för att ligga där. Det är väl det att vara med och försöker sprida på träning och match. Klubben här då, du har varit borta ett år. Är det stora skillnader eller? Ja, jag har blivit mer proffsig. Vi har bättre koll på grejerna än sist, ska jag säga. Mycket nya spelare också. Ja, så är det ju. Det är fotboll. Det försvinner och det kommer spelare. Och vi har en fantastisk trupp som vi håller på att utveckla. Det har gått bra hittills. Mm. Du tittar på truppen här, Hasse. Vad säger du? Är du nöjd med vad du har till ditt förfogande? Ja, verkligen. Och vi har ju en skön blandning av gammalt och nytt, ungt och lite äldre. Så jag tycker det är bra och kvaliteten för att klara oss bra i den här serien, det har vi absolut. Så ja, jag är nöjd. Försiktigt är det du säger, klarar det kvar, men vad satt ni för några mål här när säsongen startade? Nej, vi satte väl egentligen inga mål alls, mer än att vi skulle utvärdera efter april månad. Det har vi gjort och vi är väl någonstans överens om att det är bra, men vi vill mer, och det tycker jag är ganska sunt. Och vi ska se till att vinna fler matcher, ta fler poäng här framöver, och vi kommer att försöka ge oss själva chansen att vinna varje match. Tränare brukar ha olika filosofier och så. Hur långt har du kommit med din filosofi och vad har du för en filosofi? Min filosofi, det är väl att få sitt lag så slagkraftigt och ge laget så bra möjlighet varje vecka att vinna matchen, kan jag tycka. Filosofi, det låter så pretentiöst, kan jag tycka, men självklart att vi vill försvara oss väl och skapa tillräckligt med målchanser för att vinna matcher. Så är det ju. Och filosofi. Vi skruvar ju hela tiden på detaljer i vårt spel. Någonstans har vi väl startat med en grund i år med tre mittbackar i alla fall. Och utifrån det har vi byggt och sen har vi skruvat längs vägen, som sagt. Men filosofi. Ja, jag fastnar lite på filosofi. Men försvara oss väl, ta våra chanser när de dyker upp. Eller dyker upp, eller när vi skapar dem, rättare sagt. Och jag tror vi har spelare och ingredienser i vårt spel som gör att vi klarar det. Bygger du laget efter vad du har för trupp naturligtvis då? Ja, det gör jag absolut. Och sen är det klassiskt och jättetråkigt som alla tränare säger. Men jag säger det också. Vi bygger bakifrån, såklart. Och Oskar Jonsson i målet och Stefan och de han har spelat med där bak har ju varit en trygghet för oss och kommer vara en trygghet för oss framöver också. Så det fortsätter vi med. Det gör vi inget avkall på. Sju matcher, sju gjorda, sju insläppta. Det känns kontrollerat. Det är inte så att jag vill rätta redaktören, men vi har bara släppt fem mål. Så det är klart att det är tajt och vi vill vara tajta. Mm. Stefan, då här match KBK Karlstad United, lite speciellt för dig som hemmakille här. Ja, jo, det är ju det man ser fram emot, derby. Derby, det är den roligaste matchen man kan spela. Du är norrstrandare, så har man varit med lite grann i Karlstad United. Ja, jag var ett par år i ungdomsverksamheten där. Det är bra år, utvecklades bra och jag har inget ont att säga om klubben. Fotbollen i stan, vad säger du? Det har jag svårt att tända till, men nu är det ju två lag i toppen här, kan vi ju säga, på division 1 då. Ja, det är på rätt väg. Båda lagen har bygger bra och utvecklas bra och man ska avgöras här ute. Får vi se på söndag. Vad tycker du ni har för några styrkor i KBK då? Hårt jobbande lag, släpper in få mål. Det är väl vårat kollektiv som är, vi är en maskin. Vad vet du om laget Karlstad United då? Ingenting, jag har bara fokus på vårat. Ja. Hasse, du har lite koll på Karlstad United naturligtvis, ja, hur de spelar. Vi försöker väl ha koll på alla våra motståndare och vi ska väl kika lite extra på video och liknande i veckan som kommer här ytterligare. Men jag tror att vi kommer att ha bra koll på dem. Precis som de kommer att ha på oss. Så det gäller att vara stark när de kommer. Beskriv deras lag då som motståndare för er. Nej, men det är ett lag som spelar riktigt framåt och vill framåt. Och deras forwards har ju varit riktigt starka så här långt. Det är ju en spelare som styr hela deras spel. Har varit i alla fall av hävd. Så vi får se vad vi ska hitta på här på söndag.
matchbild då? Vad tror du det kommer se ut här ute? Svårt att säga. Vad vi har märkt av matcher vi har spelat nu är att matchbilderna har förändrats i matcherna ganska många gånger. Inte senast igår när vi var uppe i Linköping så startade vi riktigt bra första kvarten för att sen komma in i en period och de hade mer boll och spelade mer på vår planhalva. Så jättesvårt med matchbilden, men jag hoppas att vi har mycket boll och att vi kan styra det, men det återstår att se. Mm. Det kom ju från den matchen igår när ni slår serieledarna. Var det bästa laget i serien ni mötte, kändes det så eller? Och det är jättesvårt att säga. De har kvaliteter såklart, Linköping, med bra bolltempo och var duktiga i sitt återerövringsspel, men jättesvårt att säga. Och jag tror det, än så länge är det svårt att säga vilket som är bästa laget, tror jag. Vad säger du om Linköping som ni mötte här några år slog, som var serieledare? Ja, det märktes väl att det är ett lag på övre halvan. De spelar med fart och fläkt och bra pressspel, men som Prytz säger, det är för tidigt att avgöra. Mm. Vad tänker du då? Söndag klockan 5 här då, match på Tingvalla. Vad många tror du kommer? Du som har uppväxt här och du har varit på Tingvalla och tittat på matcher här. Det är ju lite speciellt. Kan det bli något tusen här, tror du? Det tror jag. Det ska vara bra väder också, så att jag hoppas på upp mot 1,5 i alla fall. Det kommer bli en bra fotbollsmatch. Två bra lag som gör upp om vilka som är bäst i stan. Känns det som att fotbollsfebern är lite hetare än vad man har varit tidigare? Ja, det känns så. Det var länge sedan det var på den nivån som det är nu. För United har varit i ettan, vi har varit i tvåan och nu spelar ju båda högt upp, så att det kommer bli bra. För Karlstads del så är det tungt där. Du är ju öjsare i blodet och så här. Du har ju varit med om mycket derby bort i Göteborg och så där. Vad är det för något speciellt inför ett derby? Men det är klart att det blir alla lite... känner varandra lite grann. Så ja, där. Ja, så är det. Och det blir lite extra nerv. Och, jag tror det kommer bli jätteroligt. En riktig fest här för Karlstadborna. Så ta chansen, skulle jag vilja säga. Ja. Mm. Stefan Sarkovic, Hans Prytz, stort tack för att ni tog er tid. Karlstad bollklubb naturligtvis. Vi har spända inför helgen. Tack så mycket. Tack. Till er andra här då, så ni missar väl inte matchen här på söndag klockan 5, och ni fortsätter väl att se Glimt TV. Ni följer oss på Instagram, Facebook, glimt.tv. Tack. Glimt Sport presenteras i samarbete med Råums Maskin. Vi tar hand om era fastigheter. Och Karlstad Racket Center. Nu är utomhusbanorna öppna.